Är ni laddade, grabbar? Alltid. Alltid. Vi är på gång. Ja, precis. Alla utom Bengt är på gång. Vi har tagit en klar vä. Så är det du som får köra resten av vägen. Ja, jag visste. Om man en gång tar ut ratten i handen, då är man rattar inte i handen. Ja, bensträckar i en ganska medioker miljö. Jävligt slätstruket. Ja, jag får det hoppas. Ja, då är vi framme i Ritsem. Drygt 12 timmar senare. Jag tog det väldigt lugnt och bara passa på och sova lite på vägen faktiskt också. Det var en riktigt bra resa upp. Ja, nu har vi käkat lite grann. Så ska vi vänta på flyg ut på fjället.
över tröskeln. Ja, även om jag idag var tillbaka då, grabbar. Ja, vi verkligen. Absolut. Det trodde vi aldrig. Att vi skulle få en replik. Ja, men du tror alltid på det. Men vi andra som är normalt tänkande och normalt funtande människor, vi trodde ju inte det. Det kommer aldrig hända igen, tänkte vi. Oftare. Vartannat år. Ja, nu är det bara såna härliga två dagars väntan på att fiska. Det är mina bästa dygn i livet. Ja, men det kan det vara. Gottas liksom. Allting bara fika. Äta normalt. Som man vill. Då kanske vi kan lotta och göra tydliga regler vars områdena slutar och börjar. Om vi säger så här då. När vi väl har två fisker då. Om du tycker att det, vad tror du vill att vi ska vara? Första tre timmarna själv efter att de kommer att lägga sig ut. Ja, då skulle jag nog tjuva bussen så här. Och den var där uppe här. Ja, det är inte så i alla fall. Ja, det är vackert som fan. Den fan. Nej, det var bra. Men det var väldigt markant i en bron till varmt slapp. Ja, det var det. Men vad fan var det? Ja, vi har flygit ut ett och ett halvt dygn innan vi ska börja vårt fiske. Vi ska njuta av lägerliv och fjällmiljön det kommande dygnet. Men det är klart, visst blir man ju väldigt frestad när man går ner till Jocken och det är översållat med vak och fisken är riktigt aktiva. Men jag tror ändå att det är rätt beslut. Vi kommer att få några fantastiska dygn här i Jocken. Jag tycker det känns bra att det är ett och ett halvt dygn till vi ska börja fiska. Ja, det känns bra. Jag har backat ut i tussen och det är mycket för att ligga gott.
Vi har en fantastisk tältplats här. Bara den här vyn är ju värd hela resan, måste man ju säga. Helt makalöst. Det är liksom födelslagskaffe det här. Precis. 52 års kaffe. Och kaka till. Ja, kaka. Bra, ja. Nice. Det kan ju inte bli mycket bättre. Ja, jag är på väg på första fisketuren på den här resan. Nu har vi varit ute i 1,5 dygn och levt lägerliv och haft det jäkligt gott. Men nu börjar man bli lite fiskesugen. Nu har vi 3 förhoppningsvis fina dygn framför oss. Ja, i tredje kastet med streamer så högg det en fin öring. Ja, riktigt jävla skoj här. Det här vattnet är helt sinnessjukt bra. Oj, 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 vilken fin öring. Vilken bit. Härligt. Ja, det där tänka på ordning. Ja, det här var ju bara början på en fantastisk fiskeresa.